Ska vända sig förbi här, lägger den för Palmén. Palmén söker på bortre kanten där Ekengren finns. Här är Hansson. Hansson ska försöka tunnla på Hansson i mål! Ja, vilket mål av Hansson. Vi har 1-0 för Växjö. Ja. Och vad är det där för målgest? Ja, Hansson gör 1-0 i alla fall och det är snyggt. Och då kan det komma kontring. Holmén har lagt upp den där. Eller är det möjligtvis Ludvig Persson? Lundmark provar att göra mål! Ja, vilket skott av Lundmark! Och då har vi kvitterat i Fortnox Arena. Här kommer kanske skottet för Girebäck och då är det 2-1 för Örebro. Som vänder här i upptakten av den första perioden. Simon Girebäck för 2-1. Lägger ner den här för Ekengren som söker på bort till Girebäck. Ja, det är alltid farligt när Ekengren letar de där passarna. Kjellson. Ska Kjellson skjuta och gör det i mål. Ja, vilket skott från Filip Kjellson. 2-2. Den som bröt i sista sekund och då ska väl Örebro bli fulltaligt. Kommer klara av detta, men då får du en jätteyta här och gå in och skjuta i mål. För Ludvig Persson. Ja, det här är man nog inte nöjda med. Örebro bräknar sig förbi Girebäck. Hamnar ner i hörnet här. Lägger den bakom kassen för Alroth. Alroth försöker köksvägen och gör 4-0 för Växjö. Ja, där ser inte Lennartsson när Alroth vänder om. Fem på målet. Sankell lyfter ut den där till Nivestam. Nivestam igen. Lägger ner den här för Göthberg som gör mål. Ja, ja, det är luring från Göthberg som hittar in till 5-2. Ja. Och hur ska Örebro då hitta en väg in tillbaka i den här matchen? Det är Växjö som har bollen nu. Jonsson med den där diagonalpassningen och då har vi 6-2 för Växjö. När André Andersson behövs det komma lite skott mot Kåsonen. Det behövs kanske hotas här. Karlsson med en snäv passning. Den slarvas lite grann när Göthberg kan kliva förbi och göra mål. Ja, då gör han mål ändå här igen. Felix Göthberg som skickar in 7-2 till Växjö. Så vi se om Palmén upp till Palm har något sista i kikan här. I Fortnox Arena så är det inte. Utan hemmalaget Växjö vinner en stabil seger mot gästande Örebro, gör det med 7-2.